samisk kultur, det är jätteviktigt för mig, för det är ju den kulturen som jag är född i och vuxit upp i. Och det innebär ju att vi har gemensamma normer och värderingar. Det är som allt egentligen. Det är ju hela det livet jag lever, och jag är uppväxt i en renskötta familj med allt som det innebär. Språket är viktigt, försöker jag ge till mina barn och mina barnbarn. Sen är det ju ute i naturen, för det är något vi alltid har lärt oss. Det ska ju vara skidskytte-VM i Staare. Och då har vi designat mönster till t-shirt, mössor och så vidare. Utifrån den samiska kulturen, från vår egen kultur. Staare betyder stad. Och Staare för oss, det är ju Östersund. Östersund är ju våran stad. När vi tog fram den här skidåkaren som representerar samer sedan gammalt, att vi har åkt skidor i alla tider. Vi har också varit ett jagande folk, har vi varit. Och jag sätter ihop att någonstans så kommer det här från att man åker på skidor och man är ute och jaktar. Du prickar på ett mål som du ska skjuta på. Så att för mig var det en rätt självklar att det är en koppling från det samiska. Renen är ju jätteviktig för oss, och den är ju själva grunden till våran kultur. Och allting utgår egentligen från renen, och den är väldigt betydelsefull. Vare sig man jobbar med renar eller jobbar med någonting annat, så är det renen som är den stora kulturbäraren. Sen var det ju viktigt att få med någonting från våra dräkter, kände vi också. Att det var dels färgerna, att de skulle komma fram. Men tyckte vi att mönstret på bältet är ju så fint, så att vi designar ett eget bälte som vi lägger till ett mönster. Då. Det här är ju ett samiskt område, och skidor, det är ju... Det är väldigt viktigt i den samiska kulturen att vi har ju gått på skidor, vi har ju varit i fjäll, så vi har ju använt dem här, och nu är det skidskytte-VM. Att vi samer får vara med på den här resan och sätta ett avtryck i skidskytte-VM 2019, det är stort.